Hej och välkommen till sidan 256 i boken Matematik 5001A. Uppgift nummer 6109. I en butik kostar små oliver 4 kronor per hektogram. Priset i kronor om man köper x hektogram kan skrivas med formeln y lika med 4x. Och det här är grafen till formeln. Här på x-axeln har vi vikt som är hektogram och sen har vi priset i kronor. Och den här är formeln. Sen så finns det lite frågor. Vad kostar 2,5 hektogram oliver? Det finns 2 sätt att räkna. Det första sättet är att gå till grafen och leta efter 2,5 här på den här linjen. Var är 2,5? Det är här. 2,5. Sen går jag upp tills jag hittar min linje. Och det blir här. Och läser jag av 10 kronor. 2,5 hektar blir 10 kronor. Eller så tar jag det här och skriver y lika med 4 gånger 2,5. Det blir också 10. Y lika med 10 kronor. Spelar inte roll vilket sätt jag tar. Nu kommer vi till fråga B. Hur mycket oliver kan du köpa om du har 14 kronor? Då går jag och till 14 här. Sen till min linje och läser här 3,5 hektogram. Så här är 3,5 hektogram. C. I en annan butik kostar oliverna 5,5 kronor per hektogram. Vilken formel beskriver detta? Precis på samma sätt. Jag skriver min formel som är y lika med 5,5x. Så. Och så kommer vi till uppgift 6110. Att hyra en cykel x timmar på en turistort kostar y euro. Där y lika med 4 plus 2,5x. Den här formeln, alltid formel är viktiga. Det finns mycket information och jag behöver använda dem. Så jag måste se vad jag har för formel. Sen läser jag min fråga. Vad kostar att hyra en cykel 4 timmar? 4 timmar betyder, eftersom x är timmar, betyder istället för x behöver jag skriva 4. Jag måste sudda x eller ta bort x och skriva 4. Då skriver jag igen den här formeln. Så y lika med 4 plus 2,5 gånger det här 4 istället för x. Nu vet jag x är 4. Och sen räknar jag y lika med 4 och sen först behöver jag multiplicera 2,5 med 4
2,5 gånger 4 blir 10. Sen y lika med 4 plus 10, 14 euro kostar det att hyra den här cykeln 4 timmar. 14 euro. Så. Nu kommer vi till fråga B. Vad kostar att hyra cykeln 8 timmar? Precis samma sak. Den här gången ersätter jag x med 8. Ersätter jag x med 8 så blir det y lika med 4 plus 2,5 gånger 8. Först behöver jag räkna hur mycket är 2,5 gånger 8 och resultatet plus 4 får jag svaret. Sen är det fråga C. Vilken är den fasta kostnaden? I en formel, fasta kostnaden alltid det som inte är y och inte är x. Utan x och y. Den här siffran eller numret är fasta kostnaden. Då är mitt svar 4 euro. Sen, vilken är den rörliga kostnaden? Rörliga kostnaden betyder den kostnad som ändrar sig beroende på antal timmar. Och det är den här kostnaden som är rörliga kostnaden. Tillsammans blir hela kostnaden. Fasta, rörliga, hela. Är priset proportionellt mot hyrtiden? Motivera ditt svar. Nej. Varför? Eftersom det finns fast kostnad. När det finns fast kostnad då är det inte proportionellt. Uppgift 6111. Jag har en kvadrat. Den här sidan samma som den här sidan. Precis samma som den här sidan. Och precis samma som den här sidan. Varje sida är x, x, x och x. Och det är meter. Och jag vet att omkretsen är y meter. Ställ upp en formel för y. Jag vet att omkretsen är y som är lika med den här sidan plus den här sidan plus den här sidan plus den här sidan. Betyder x plus x plus x plus x 4 gånger. Men jag kan skriva 4 gånger x istället. Behöver inte skriva x plus x. Även om jag skriver x plus x blir det 4x till sist. Eftersom 1x och 1x och 1x blir 4 stycken x. Så det här är formel som jag ställer upp, som jag skriver. Beräkna omkretsen om sidan är 35 meter. Betyder om x är 35, hur mycket blir y? Då går jag och ersätter x med 35. Då säger jag y lika med 4 gånger 35.
Och med miniräknaren kan jag ta fram hur mycket omkretsen blir om y är 35. Jag behöver multiplicera 4 med 35. Kanske omkretsen blir 140 meter. Eftersom 35 och 35 är 70. 70 plus 70 är 140. Så det blir 140 meter. Y som är omkretsen. Omkretsen betyder hela det här runt omkring. Beräkna sidan om omkretsen är 68. Här är lite svårare. Men jag använder samma formel. Den här gången ersätter jag inte x utan jag ersätter y med 68. Eftersom jag har omkretsen men jag har inte sidan. Jag vet inte x hur mycket. Jag ska ta fram x hur mycket. Då ersätter jag y med 68 och lika med 4 gånger x. För att veta x delar jag båda med 4 här och här. 4 delar med 4 1, bara x kvar, och 68 delar med 4, 6 delar med 4 1 och 28 delar med 4 7. Så x blir 17 meter. 17 meter. Är omkretsen proportionell mot sidan? Ja, det är proportionell eftersom jag inte har någon fast i formen finns inte, det finns bara den här termen som är 4 gånger x. Jag har inte någonting som den här bredvid. Jag har inte fasta delen. Då är det proportionell. Proportionell betyder om x är 0, y också är 0. Men här om x är 0, y blir 4. 0 betyder ingenting här. Då blir y 4. Så det är inte proportionellt. Men här om x är 0, y också blir 0. Min linje går genom Origo. 0, 0. Nu kommer vi till sidan 6112, den här sidan. Temperaturen i en bastu steg under 50 minuter. Enligt formeln y lika med 18 plus 1,5x. Jag har en formel. Y är grader Celsius och x är minuter. Sen läser jag A. Vilken var temperaturen efter 20 minuter? Det betyder ta bort x och skriv 20 istället. Så 1,5 gånger 20, sen adderar vi med 18, får vi svaret y. Så 20 gånger 1,5 är 30. 30 plus 18 blir 48. Svaret är 48 grader efter 20 minuter. När var temperaturen 75 grader? Betyder vilken tid, hur många minuter, efter hur många minuter. Betyder nu har jag y, men jag har y här, men jag måste ta fram x. X har jag inte. Jag måste själv lösa ekvationen och ta fram x.
betyder jag använder samma formel, ersätter y med 75 och räknar. Så om jag räknar här, 75 skriver jag här, lika med 18 plus 1,5 x. Hur räknar jag en sån, eller hur löser jag en sådan ekvation? Jag tar 18 och flyttar till den här sidan. Då blir det 75 minus 18. 75 minus 18 lika med 1,5 gånger x. Hur mycket är 75 minus 18? 15 minus 8 är det 7. 6 minus 1 är 5. Och sen här har jag samma 1,5x. Nu delar jag båda med 1,5. 1,5 här också. 1,5 delar med 1,5 blir 1, bara x kvar här. Och här går jag och delar 57 med 1,5. minuter. Så efter 38 minuter är temperaturen 75 grader. Hur många grader steg temperaturen per minut? Hur många grader steg temperaturen per minut? Jag skulle tro att det är det här. 1,5 grader varje minut. 1,5 grader varje minut. Är grafen en rät linje genom Origo? Nej, eftersom vi har den här fasta numret. När x är 0, tiden är 0, temperaturen är inte 0 utan det är 18. Så vi säger nej. Den här räta linjen går inte genom Origo. 6113. Formen n lika med 15 minus 0,5 t används ibland för att beräkna ett barns sömnbehov. Ett barns sömnbehov, i formeln står n för antal timmar sömn per dygn och t är ålder, betyder hur många år är barnet. Så t är ålder, n är timmar sömn per dygn. Dygn betyder en natt och en dag. När jag vet det här, då går jag och läser mina frågor. Hur många timmars sömn behöver en 4-åring om ett barn är 4 år? Betyder om t är 4, eftersom t är år. Då går jag och ersätter t med 4. Så blir 15 minus 0,5 gånger 4. Hur mycket? N lika med 15 minus 0,5 gånger 4. 0,5 gånger 4 är 2. 15 minus 2 är 13. Så svaret är 13. Ett barn som är 4 år behöver sova
13 timmar. 13 timmar. B. Hur många timmars sömn behöver en nyfödd enligt formeln? Enligt formeln behöver en nyfödd betyder T är 0. Man är inte 1 år, utan ålder är 0. Betyder hela det här blir 0. Eftersom 0,5 gånger 0, T blir 0. Hela det här blir 0. Så ett barn som är nyfödd behöver sova 15 timmar per dygn. Utgå från formeln och rita ett diagram som visar barnets sömnbehov vid olika åldrar. Då måste jag göra en värdetabell här och använda samma formel som jag har. Så värdetabell här måste jag göra. Jag behöver skriva T här och N här. Lika med 15 minus 0,5 T. Så. Och här blir N igen. Om T är 0, då blir N lika med 15 minus 0,5 gånger 0, 0. Då blir N 15. Om T ålder är 1, då blir N lika med 15 minus 0,5 gånger 1. Då blir 15 minus 0,5. Då blir 14,5. Om barnet är 2 år, N lika med 15 minus 0,5 gånger 2. 0,5 gånger 2, här är minus. 0,5 gånger 2 är 1 och 15 minus 1 är 14. Om barnet är 3 år, N lika med 15 minus 0,5 gånger 3. Och så skriver man här. Om man vill 4 också, man tar 4, N lika med 15 minus 0,5 gånger 4 och skriver man svaret här. Sen går man och ritar. Så här, jag har inte rutit papper, så man gör så här. Och när barnet, här är ålder, här är år, så 0 år och 1 år, 2 år, 3 år, 4 år och 5 år och så vidare. Och här gör man till exempel 10 timmar, 11 timmar, 12 timmar, 13 timmar, 14 timmar, 15 timmar och så vidare. Här är antal timmar måste man skriva. Och så går man till första punkten 0 och 15.
0 här och 15, då är den här punkten till exempel. Sen 1 och 14,5. Här är 1 och 14,5, så kommer man till den här punkten. Sen 2 och 14. Så 2 och 14, så kommer man till kanske den här punkten. Då ser vi att det är lite så. En linje. På ett ungefär måste man göra så. Sen kommer vi till kan formen användas för att beräkna vuxna personers sömnbehov? Nej, vi kan inte använda för vuxna, eftersom om till exempel en person är 20 år och då blir det 0,5 gånger 20, då blir det 10, 15 minus 10 blir bara 5 timmar sömn, så det är inte så bra. Så det här är bara bra för barn, inte för vuxna. Och om en person till exempel är 30 år, då blir det 0,5 gånger 30 och blir 15. 15 minus 15 är 0, betyder att man inte behöver sova någonting. Då är det fel, det går inte. Nu kommer vi till uppgift 6114. 10 köper grönsaker till en restaurang. Graferna visar hur kostnaden i kronor beror på vikten kilogram. Så vi har här graf, vi har vikten här som är kilo, sen kostnaden här som är kronor. Och man köper potatis, lök och paprika. Vad kostar 4 kilogram paprika och 5 kilogram lök? Så 4 kilogram paprika, här är 4. Vi går och så läser av. Vi läser av, här är 100, här är 120, 140, 160. Det kostar 160 kronor paprika. Och lök, 5 kilogram lök kostar 40 kronor. Då är 40 plus 160 plus 40 blir 200 kronor. Svaret är 200 kronor. Vad kostar 1 kilo lök och 1 kilo potatis? Eftersom 1 är här, 1, 2, 3, 4. Men 1, det är jättesvårt för mig att veta exakt hur mycket. Då kan jag inte använda 1, utan jag använder 5. 5 kilo till exempel lök kostar 40. 1 kilo kostar 40 delat med 5. Så 1 kilo lök kostar 8 kronor. Så jag kan inte läsa av här, utan jag måste läsa av 5 och så dela med 5. Det här priset. Eftersom jag inte kan läsa här. Jag vet inte om det här är till exempel är 8, är 10, inte exakt. Men för att veta exakt så delar jag 40 med 5. Då vet jag exakt att
1 kilo lök kostar 8 kronor. Likaså potatis, 5 kilo potatis kostar 20. Betyder 1 kilo kostar 20 delat med 5. 1 kilo kostar 4 kronor. Bättre så. Så svaret är 8 och 4. Formeln för priset på paprika skrivas med y lika med 40x. Det här är för paprika. Y lika med 40x. Hur är skriv på liknande sätt priset för lök? Priset för lök blir y lika med 8x. Och priset för potatis blir y lika med 4x. Eftersom 1 kilo kostar 4 kronor. 1 kilo potatis. 10 köpte lika mycket. Lika mycket betyder samma kilo. Potatis, inte potatis. Paprika och lök. Och fick för det betala 720. Hur mycket köpte han? Eftersom han köpte lika mycket betyder att man kan skriva en ekvation, trots att det inte är så lätt att skriva kanske ekvation. Men man kan göra så. Han betalade 720. Då skriver jag 720 kronor lika med. Paprika kostar 40 kronor. Då skriver jag 40 gånger x. Plus lök kostar 8 plus 8x. Eftersom det är samma. Båda är x betyder samma antal kilo. Sen summerar jag 40 och 8, då blir det 48x. 720 kronor kostar. Och nu löser jag ekvationen genom att dela båda med 48. Så x lika med 72 delat med 720 delat med 48. Kanske blir sudda det här lite. Kanske är det 72 delat med 48. Hur mycket? 720 dela med 15. Då köpte han 15 kilogram av paprika och 15 kilogram av lök. Så betalar han 720 kronor eftersom paprika är dyr. 40 kronor per kilo. Ja, då går vi. Jag tror att det är allt för den här sidan 256. Jag stannar här och säger ha det så bra.